I vår studie så ville vi göra skillnad på all typ av stillasittande och den delen av all stillasittande som sker framför skärm, i synnerhet på fritiden. För tidigare studier indikerar att den typen av stillasittande har särskild koppling till hälsa. Den typen av stillasittande har också förmåga att tränga bort annan aktivitet. Den är ofta förlagd till sent på kvällarna och innebär ibland stressorer från internet eller från spel som är annorlunda än annan typ av stillasittande. Därför vill vi studera det särskilt. När vi kopplar ungdomarnas grad av skärmtid till deras allmänna hälsa så ser vi att med mycket skärmtid följer också en lägre skattad allmän hälsa. Man har sett i tidigare forskning att skärmtiden bland svenska ungdomar har ökat. Det finns ingen direkt rekommendation kring hur mycket skärmtid med ungdomar ska ha. Men däremot har kanadensiska forskare visat att om man tittar på 24 timmar så är det ungefär max 2 timmar som man ska ha framför en skärm. Och det gäller ungdomar mellan 5 och 17 år. Det låter kanske ganska lågt, och det vi såg också att det var ungefär bara en tredjedel som uppnådde den här rekommendationen på vardagar och 5% på helger. Ja, typ 11 timmar om dagen kanske. Så. Jag känner som att jag blir tröttare av att använda min telefon liksom. Det är så här, det sliter typ på kroppen att bara kolla in i en skärm som lyser hela dagen typ. Man ser i forskning att ungefär hälften av alla ungdomar mellan 13 och 16 år rapporterar att de upplever sin skärmtid som problematisk. Det vill säga att de spenderar för mycket tid framför sin mobil till exempel. Det finns en risk när man har hög skärmtid att man inte har tid för andra aktiviteter. Och det såg vi ganska tydligt i vår studie. De som hade hög skärmtid hade mindre fysisk aktivitet, både på vardagar och helger, men främst på helger. Vi frågade ungdomarna om de använde sin mobil under rasten på skolan. Det fanns en tydlig könsskillnad. 42% av flickorna svarade ja, jämfört med 32% av pojkarna. Den här könsskillnaden fanns inte på skolor som hade mobilförbud. Vi ser ganska stora skillnader i skärmtid, framförallt om man jämför från vardagar till helg. Där vi ser att gruppen som uppger att de har 5 timmar eller mer skärmtid ökar från 22% på vardagar till 47% på helger. Vi jämförde även hur mycket skärmtid man hade mellan olika grupper. Och när det kom till skolungdomar som hade någon form av funktionsnedsättning så såg vi att det var ingen skillnad i hur mycket tid man spenderade framför en skärm beroende på om man hade en funktionsnedsättning eller inte. Däremot när vi tittar på könsskillnader så ser vi skillnader framförallt när det kommer till helgen där flickor har mer skärmtid jämfört med pojkar. När vi tittade på skillnader i skärmtid beroende på föräldrautbildning så såg vi att de ungdomar vars föräldrar hade en eftergymnasial utbildning också hade mindre skärmtid, både på vardagar och helger. När vi undersökte sambandet mellan skärmtid och psykisk hälsa så såg vi ett starkt samband när det kom till hur mycket skärmtid man hade på vardagar. Där de som hade 5 timmar eller mer skärmtid också rapporterade fler ångestsymptom, koncentrationsproblem och lägre livskvalitet jämfört med de som hade upp till 2 timmars skärmtid. Däremot när det kom till skärmtid på helgen så fanns det inga tydliga samband. Och en anledning kan ju vara att på helgen så var det drygt hälften som hade mer än 5 timmar skärmtid. Och på helgen har man ju också mer tid att spendera. Så därför kanske inte det påverkar ens livskvalitet lika mycket som på vardagar. Eftersom att om man spenderar 5 timmar framför en skärm efter skolan så upptar ju det ganska stor del av ens fritid. När det kommer till det här sambandet mellan skärmtid och psykisk hälsa så är det viktigt att poängtera att vi i den här studien inte kan titta åt vilket håll det här orsakssambandet går. Det vill säga, är det så att man mår dåligt av att titta på en skärm eller är det så att de ungdomar som redan mår dåligt också tenderar till att använda skärmen mer? Sammanfattningsvis så ser vi att skärmanvändandet bland högstadieelever ökar. I våra studier ser vi också tydliga samband mellan skärmtid och olika hälsoutfall. Till exempel så ser vi att de med mycket skärmtid har lägre allmän hälsa, högre psykisk ohälsa och också rör på sig mindre. Tidigare studier har också sett att ungdomarna själva upplever sin skärmtid som problematisk. Här kommer därför lite tips kring hur man kan tänka för att få sundare skärmvanor. Det är viktigt att fokusera på en balans mellan olika vanor. Till exempel har organisationen Det syns inte tagit fram något som heter den mentala tallriksmodellen, där ungdomar själva kan kartlägga om tiden som de spenderar framför en skärm går ut över andra delar av deras liv.
Det är viktigt att lägga bort mobiltelefonen under läxläsning och skolarbete. Tidigare studier har sett att elever som simultant använder sin mobiltelefon under de här aktiviteterna också har sämre betyg, kognitiv och känslomässig kontroll och också sover sämre. När det kommer till skolpersonal så kan man fundera på om man kan hjälpa eleverna att begränsa deras mobilanvändande just under skoltid. I vår studie så såg bland annat att de skolor som hade ett mobilförbud, där rörde sig också eleverna mer. Man har också sett att koncentrationen ökar om mobilen inte finns tillgänglig under skoltid.